Hur bygger man en egen rakuugn och hur använder man densamma? Två centrala frågor som vi tänkte besvara i den här serien. Och det här med att bygga en ugn på egen hand verkar vara ett ganska så komplicerat, svårt projekt. Men det är det inte. Nej, jag tycker inte det. Lite sunt förnuft och ett gäng lekablock och lite röda tegelstenar så klarar man sig bra. Och man kan bygga den hemma eller var som helst där man kan elda lite. Ja. Vad är det som är så speciellt med just raku, själva tekniken? Vad är det som är speciellt intressant? Ja, det som är spännande är att man kan följa hela processen. Man sätter in sina saker i ugnen, man bränner och man kan titta in under tiden och se hur glasyrerna smälter ut. Man kan plocka ut grejerna direkt, glödande heta, och göra efterreduktioner, efterbehandlingar som ger starka effekter. Och det ger ett direkt resultat och det är roligt att hålla på med. Mm. Lite ovanligt men spännande. Och det här med att bygga en ugn, det ska vi alldeles strax återkomma till. För först ska vi titta till några föremål som vi ska följa den här serien. Och som vi senare ska bränna i vår färdiga ugn. Mm. Vad är det vi ska göra först? Jo, jag har valt drejning. Jag tänkte dreja några traditionella rakuskålar. Man kan välja bygga saker med tumma eller ringla eller kavla. Men jag väljer att dreja, för det tycker jag om. Nu har Katarina drejat klart och det är dags för angobering. Och det får du förklara vad det är. Ja, det är så att man kan använda sig av en uppslammad lera. Man kan ha vit eller man kan färga in den på olika sätt. För att man vill ge färgeffekter till leran. Ja. Och då gör man enklast så här. Jag vill gärna att insidan får en särskild färg. Och då börjar jag med den. Så tycker jag att det ska vara en kant på. Och sen låter man den torka. Sen har vi lite ska du göra mer. Samma med den också? Eller? Nej, utan den här ska vi se vad som händer med om leran får behålla sin färg. Ah. Men vi har lite grann att göra här i botten. Det ser inte så snyggt ut. Så att vi gör en gammal typ av beskickning. Beskickning är när man gör ordning bottnarna. Så här gjorde man för länge sedan på medeltiden. Och det blir dekorativt.
och ge lite kraft åt den här snälla ljusstaken. Får man en liten kant här och då kan man trycka in den så här. Och det ger lite höjd åt ljusstaken och får lite mer fart om man säger så. Ja. Det var det, och nu ska vi gå utomhus och titta till platsen där vi ska bygga vår ugn. Som vanligt när man börjar med saker och ting så börjar man ju med grunden. Och i det här fallet, vad har du gjort då? Jo, här har vi lagt ett lager tegelsten. Man kan använda vad man vill och lägga på som botten till ugnen så att det inte blir risk för gräsbränder där man befinner sig. Vad har du under själva tegelstenen? Ja, det är sand under och det kan man, ja, man kan använda vad man vill, singelsand eller någonting från en byggarbetsplats, gammal sten. Det spelar inte så stor roll, bara man vet att det tål lite temperatur. Något speciellt att tänka på med det här? Ja, det är bra om den grunden är så slät som möjligt, så jämn som möjligt. Så man ska helst inte lägga den i någon backe. Och vi ska givetvis ställa saker på det här och skapa vår ugn. Vad är detta för någonting? Här har vi tjocka lekablock. Okej. 60 cm i längd. Mm. Och det är bra att hålla sig till samma längd. Ja. Så här har vi då hälften så tjocka lekablock. Det är också lekablock? Ja. Tjockleken som skiljer? Ja, och de köper man på vanliga byggvaruhus. Ja. Då. Tegelsten ser det här ut som. Det är vanligt rött tegel och det kan man också hitta ofta på byggarbetsplatser eller efterbyggen och så. Man kan ta gammal sten, det gör ingenting. Ja. Då har vi nya stenar. Snyggt. Ja. Det här, det är någonting annat. Ja, det är en extremt värmetålig sten som kallas porosilsten. Det får man ringa runt lite och se om de har. Det kan man ta hem i den vanliga byggbutiken. Mm. Och vi ska ha den här till, kommer vi till senare. Mm. Den här lilla röran, kuckelimuck, vad är detta för något? Det är plattangob och det är för att skydda de här kättplattorna. Och det är det dyraste materialet vi har här. Och det får man köpa i speciella butiker för keramiskt material. Ja, man målar på den här röran på dem. Man målar på den för att skydda mot hög temperatur och glasyrspill. Ja, de här pinnarna som står framför. Ja. Hårda saker. Ja, det är armeringsjärn. Man kan välja den tjockleken eller tjockare. Ja. Och det kan man köpa på skroten eller på byggvaruhandeln där också. Ja. Mm. Och till sist den här påsen. Vad är det i det? Där är det vanlig tegellera. Och den ska vi använda till lite allt möjligt. Det får ni se sen. Ja. Och med allt det här så ska vi alltså bygga en ugn. Men det börjar vi inte göra förrän nästa gång vi ses. Detta är resultatet av vår angobering som vi gjorde förra gången. Och dessutom så har vi skröjbränt det här. Och vad skröjbränning är för någonting, det får du allt förklara. Mm. Man kan säga att det är den första bränningen efter man har torkat godset. Det kan kallas råbränning också. Man behöver göra det för att få ut allt vatten och för att det ska klara höga temperaturer. Det gör man inomhus i en vanlig elugn. Som finns på de flesta skolor. Är det som en förberedande bränning inför den stora bränningen på något sätt? Ja, man skulle kunna säga så här att det skulle sprängas om man la in det i en sån hastig process som rakubränningen blir sen. Så att det allra bästa är att skröjbränna alltihopa innan man sätter igång med sin rakubränning. Mm. Och den här leran som vi använder, det ser lite ut, känns lite grann som tegel. Men vad är det för lera? Ja, det är en vanlig tegellera. En vanlig svensk tegellera uppgrävd här i Västergötland som vi använder till här. Den är full med sand och sten och det är bra för då blir leran tåligare för temperaturväxlingar. Har man inte tillgång till någon sån lera så kan man köpa färdiggjorda massor, men de måste innehålla mycket sand eller chamott som är krossad bränd keramik som är utblandad då i leran för att det ska tåla riktigt bra. Ja. Så är det. Då är det dags att gå utomhus till vår lilla ugn. Ska vi sätta igång och bygga ugnen? Och då börjar man ju med första lagret, antar jag. Ja, det tänkte jag vi skulle göra. Så om du vill hämta tre tjocka lekablock till mig. Självfallet.
vi lägger dem bara in till varandra så här, utan murbruk. Ja, så tätt som möjligt. Ja, och så behöver vi den bli lite kort tycker jag. Så vi tar och tar två bitar, delat, tjockt lekablock. Tjockt, likadant. Ja. Ja, det finns ett par delade bitar där. Aha, då bara, vad har du gjort med de här? Jo, man sågar och sen släpper man dem i gatan. Man sågar ett litet spår runt om och så släpper man dem i marken så går de isär. Man lägger block bredvid varandra. Dags för lager två och då behöver vi bland annat lera. Ja. Då ska du göra med den? Jo, det ska vi göra så här att vi börjar lägga ut den här. Ja. Över de här lekablocken. Du kan hjälpa mig, det finns lera här bakom. Så. Täcker vi alla stenarna. Fyller vi i lite grann om det fattas någonstans på något hörn. Så, hyggligt ja. Jämnt. Ja, och då kan du ta fram armeringsjärnen så ska jag visa vad vi gör med dem. Här har vi dem. Ja, här har vi dem. Och då är det så här att vi ska förbereda möjligheten att elda i den här ugnen. Så att det här är eldrosten kallas det. Det är här man ska lägga ved. Senare. Ah. Och att jag lägger den första där, det är för att fördela det här på ett bra sätt. Vi måste lägga två stycken här i bakkant som egentligen inte har någon mer funktion än att göra lagret jämnt. Så vi lägger två här. Så. Och sen ska vi lägga ut en till här. Och dit får veden komma inte längre, för här ska flamman kunna komma in i ugnen. Så att om du fördelar de andra jämnt emellan de här. Så ska vi se vad leran har för funktion. Sådär. Det är bra att lägga leran därför att skulle vi lägga lekablock direkt på armeringsjärnen så skulle det bli väldigt jingligt. Ja. Och nu har vi lagt lera under, armeringsjärn på. Och så ska vi slå ner dem i leran. Ja. Och då kommer vi att kunna ställa block ovanpå på ett lätt sätt. Och det är bara att slå ner dem igenom leran så att de landar på blocken. Då vet man ju att alla har kommit lika långt. Sådär. Och att det blir lite pöser ut och så, det gör ingenting. Utan det blir så pass tyngd ovanpå ugnen sen så det sätter sig. Så det är redo för nästa lager nu? Ja, det går snabbt det här. Kom ihåg, lyfta med benen, inte med ryggen. Lekablock. Nästa lager. Mm. Vi bara fortsätter lyfta fram så du kan ta hit ett till lika långt. Det kan vi ta här. Sådär. Och sen behöver vi två halva block. Två halva. Bara ställa dem efter varandra. Inget bruk, ingenting. Så jämnt som möjligt. Ja. Nu ser du vad som fattas. Mm. Det är bra, du lär dig. Så ja. Slå till där lite grann. Så är det bra om man riktar fram dem lite grann så. Den där kan gå bakåt. Du slipper den glipan där. Och den kan komma lite längre bak. Så, då kan du lägga den kant i kant. Platta. Sådär. Vad är detta vi har lagt nu? Nu har vi lagt sättplattorna som ska vara botten i ugnsrummet. Och de är angoverade med plattangård för att tåla värmen.
Ja visst. Det där är det sista som vi gör idag. Nästa gång vi ses, då ska vi göra klart ugnsrummet och dessutom ska vi hinna påbörja skorstenen. Det är tänkt att vi ska hinna med ganska mycket denna gång. Vi ska bygga ugnsrum, vi ska tälja till stenar som styr lågorna och vi ska dessutom påbörja skorstenen. Men först, vill du påpeka en sak? Ja, för att få ugnen stabil så är det viktigt att man hamnar i samma höjdläge med plattor och med stenar. Och eftersom vi inte har massor med små plattor här som man kunde ha tänkt sig, ja, så går det lika bra med lera. Den bränns sen. När man eldar ugnen så blir den hård och bra. Och så blir det jämnt och stabilt. Stabilt för att kunna bygga upp resten av ugnen. Mm. Så det börjar vi med. Se här. Så kan man se till, här ligger den väldigt jämnt och fint. Men är det lite högt så får man banka lite på leran. Vad ska du lägga på här sen? Jo, nu ska vi lägga lekablock igen. Ah. Ja, för nu ska vi bygga upp själva ugnsrummet. Då ska jag hämta lite lekablock. Gör det. Ett stort block här först. Sen ett tillsågat där. Bra. Kommer jag med två varianter? Mm. Och då ska vi ha den lilla här. Och den som är lite längre här i kanten. Vi får se när det stora blocket kommer. Du kan hämta det långa blocket där längst bort. Tunna. Så. Nu är det här lite tunnare. Ja, och det är för att vi ska få plats här inne. Här vill vi ställa så många föremål som möjligt. Och då ska det inte vara så mycket stora lekablock i vägen. Utan vi försöker maximera utrymmet här. Genom att använda tunnare sten. Och här behöver vi en stor. Vi ser för vi göra lite plats för den där. Och så som vanligt då, höll jag på att säga, så tar vi och ställer allting kant i kant. Inget nervbruk. Sådär, det blir bra. Sådär. Så vi har stenen här. Så om du tar den korta biten, ja, jättebra. Vad du kan. Börja bygga ung som en kung här. Så. Och den här skulle vara så. Ja, nu har vi en där emellan så jag tror jag håller den lite. Medan du sätter dit den här bredare biten. Kan det här stämma? Ja, det kan du. Ja. Titta. Vilket pussel. Vilket pussel. Sådär. Det ser bra ut. Vad händer här i nu? Nu verkar ugnsrummet vara jättestort. Ja, det är ju jättestort. Och vi vill ju tvinga ner lågan. För skulle vi bygga en skorsten här på så skulle lågan bara gå rätt upp så här. Ja. Så att vi behöver lägga tre tegelstenar här. För att styra lågan så att den går ner och ut genom det här som faktiskt håller på att bli en skorsten. Kommer vi upp i jämn höjd med det lagret där. Och då har vi ett par små lekablock här som vi har sågat till. Och så försöker vi passa in det här. Så är det ännu ett bättre pussel. Nu börjar jag fatta var skorstenen är. Ja, där är skorstenen. Alldeles ovanför eldstaden faktiskt. Och det är för att då värms skorstenen snabbt och så får man ett bra drag. Lågan kommer att komma upp i den änden och vilja uppåt. Men nu har vi tvingat ner den. Så den kommer upp här i skorstenen. Ah. Så det kommer bli väldigt bra effekt på ugnen. Det är viktigt. Då, kan vi bygga vidare nu? Eller i alla fall grunden till skorstenen? Ja, vi kan lägga de första fyra stenarna. Ja, tar alla på en gång. Bra. Stark kille. Ja, stark kille. Lägger vi dem så här. Och nu är det lite saker att tänka på här. Att det är viktigt att man hamnar med teglet omlott.
Det brukar kallas att man lägger tegel i bandage. Precis så. Aha. Ja, och det innebär egentligen att man ser till att lägga teglet omlott över skarvarna hela vägen runt. Då kan man bygga upp en skorsten utan att ens mura. För då kan man plocka ner ugnen lätt. Vill man ha den fast så kan man mura. Det går bra det också. Ja, så det är bara att fortsätta lägga omlott? Ja, vi kan ta några stenar till. Så syns det tydligt vad som är tanken. Då är det ju skarven där och man lägger den. Så kan du bara fortsätta bygga. Så. Aha. Precis. Så vi har fortfarande inte använt något murbruk i den här ugnen. Och den blir ganska så stabil ändå. Ja, om du känner här så känns det inte som den ska rusa iväg. Vi kan göra den ännu stabilare. Nämligen? Vi lägger på ett tak här, va? Annars ja, vi... för nu sticker ju bara elden upp. Ja. Den ska ju komma hit, ja. Ut genom här. Och genom att täppa till hela det här då så får vi upp flamman här. Den stöter i taket, tvingas ner och går upp genom skorstenen. Vad behöver du då? Ja, vi behöver den stora ugnsplattan. Ja. Jättebra. Jag tycker vi ska vara båda. Den är väldigt tung den här. Och ganska kostsam. Så vi ska försöka lägga den där. Liten glipa här. Ja, det är inte bra. Så vi hämtar en liten ugnsplatta också. Sådär. Vad tycker du? Alltså det är ju lite ojämnt här. Gör det någonting? Tycker att det spelar ingen roll för det tekniska. Det har ingen betydelse. Men man skulle ju kunna såga den här plattan. Men då får man specialbeställa. Och standardmått är billigare. Och jag tycker vi kör så. Du sitter och täljer på något och... Vad är det? Varför? Ja du, det är en porosilsten som jag sitter och täljer på. För att göra flamsten till ugnen. Och flamsten kan man göra utav den här lilla vita klossen vi hade från början. Ja, kommer ihåg. Ja, och då har vi sågat till den. Sågat först en... kvadrat och så har gjort en diagonal så här. Så man får en bra botten och ställer den på. Ja. Och sen ritar man upp en båge här. Och försöker tälja till en så mjuk form som möjligt. Så. Aha. Och vi ska ha två stycken och den här är klar. Som man ser här. Och då är det viktigt. Det här är en liten viktig del i den här hela bygget. Vi kan styra lågan med den här. Det är nämligen så att. Vi pratade förut om att lågan ska ner och gå ut genom skorstenen. Men det är bara ungefär hälften som kommer ut där. Utav värmeenergin. Och då är det så att det går tillbaka här. Och då vill vi styra den upp i taket och ner igen. Så vi får en bra cirkulation. Ah, så kommer mer ut genom skorstenen. Ja, och samtidigt så börjar det riktigt snurra här utav eld. För att då packar vi in hela vårt gods. Och vi får en jämn och fin och utsmält glasyr. Därför kan det vara bra att göra flamstenar. Det kan det vara. Ja visst. Ja. Det var allt för denna gång. Nästa gång vi ses då ska vi göra klart den här ugnen så att vi kan bränna våra föremål. Vi ses då. Det är tänkt att vi ska bli klara med vår ugn idag och då behöver vi bland annat en så kallad plattangob. Och det där får du förklara vad det är för någonting. Ja, det är ganska enkelt. I en rakugn så blir stora påfrestningar på sättmaterialet. På grund av värme? Det är så hög värme, sen rinner det glasyr. Och det vill vi ju då skydda det här dyrbara sättmaterialet ifrån. Så då kan man göra så att man tar hälften av en lera som är vit och temperaturtålig. Den heter kaolin. Och så tar man hälften utav aluminiumhydroxid. Som också har väldigt hög temperaturtålighet. Och då isolerar man så att säga materialet ifrån de skadliga processerna. Det kan gå lite vilt till din irakugn. Bara blandar man ihop? Ja. Då häller i ungefär hälften utav det här i vatten. Utan att hålla på och röra och greja. Och så häller jag på hälften utav detta. Aluminiumhydroxiden. Sen får det stå och så får det sjunka rakt genom vattnet. Det sedimenterar helt enkelt. Och sen när det har gjort det och stått en liten stund så rör man upp det. Och så kan man använda pensel och måla plattor och måla hela ugnsväggarna med det här. Och så skyddar den? Då skyddar den mot all den här påfrestningen, hetta och glasyr. Ja, vad bra. Då är det dags att gå ut och göra klart vår ugn. Thank you.
I förra programmet så påbörjade ju vi vår skorsten och så här långt har vi kommit nu. Det är bara att göra klart den, eller? Ja, vi ska bygga en bit till så att vi får ett bra drag. Om vi har lite högre skorsten så drar den bättre. Så vi bygger färdigt. Räcker det. Och skulle man vilja bygga på lite till kan man göra det. Och det är mest om det blir dåligt drag i ugnen. Då kan man lägga på ett par varv till och få bättre drag. Men det brukar räcka så här. Ja visst. Så nu har vi en sak till vi måste göra och det är isolera taket i ugnen. Den här? För den här plattan blir glödande het. Ja. Och då skyddar vi den lite grann mot häftig avkylning. Och dessutom så skyddar vi oss själva från att bränna. Ja, så man inte bränner sig. Så ett smalt lekablock på högkant vore bra här. Ja, ska du få? Ja, tack. Och så är vi lite rädda om plattan så vi kan hjälpa oss åt. Så, jättebra. Och de här kan vi lägga platt ner för det blir ungefär lagom. Jättebra. Sådär. Och den sista där. Så. Nu är ugnen färdig. Så, jag har målat innandömet nu på ugnen, därför att... Jo, för att vi behöver skydda innandömet på samma sätt som vi har skyddat plattorna mot den här heta luftströmmen som kommer här. Det blir olidligt hett och ugnen håller längre om man målar hela utrymmet med plattan går. Ja visst, och nu är vi ju snart klara med ugnen. Vi är faktiskt klara och vi ska ställa in flamstenarna. Ja, det kan väl du göra. Nu är de fina och tilltäljda. Snyggt. Ja. Och vi behöver två stycken till det här utrymmet. Ja, ser bra ut. Så. Ja. Sen här, givetvis, måste det ju vara någonting. Ja. Därför har vi satt två stenar här. Ja. Lekastenar. Som man ser. Ja, vi har två lekablock här för att ge stöd åt dörren. Och dörren kan man göra på lite olika sätt. Ja. Vi kan visa det enklaste sättet först. Ställer vi det på högkant för att kunna täcka hela hålet här. Du kan hålla med. Så. Och så en till? Ja, en till. Vi får ta en lång glipa. Det här fungerar jättebra. Det är lite stökigt när man ska plocka ner. Det är väldigt varmt då. Men det går alldeles utmärkt att ha en sån här dörr. Men ett alternativ finns som är lite finurligare. Ja, det finns ett finurligare alternativ. Och då låter man den här understa stenen stå kvar. Ja. Och sen så kan man be någon kunnig människa att svetsa ihop handtag. Ja. Mm. Då har man ju lite lättare och är man då två som lyfter så är det ett jättesmidigt sätt att titta in i ugnen och plocka ut saker. Innan vi lämnar er för idag så ska vi titta till våra föremål. Det är dags för glasering. Och vi gör ungefär som när vi engoberade. Vi häller glasyr inuti. Låter det suga åt sig lite grann och häller ut. Ja. Sen vill jag ha kanten här för att få effekt på den också. Här har vi metalloxider som kommer att färga glasyren på ett sätt som gör det hela mer färgrikt och intressant. Kan du hålla den? Ja, den torkar fort. Ja, den torkar fort. Det behöver bara stå en stund sen för att kunna sättas i ugnen. Men vi har mycket att glasera. Ja, jag tar hand om den här så länge. Håll den så länge du. Japp. Och så ska vi se. Ska vi göra lite annat med de här ljusstakarna? Och här har vi ett annat metalloxid kan man säga. Det är en kopparkarbonat som vi ska lägga på den här. Mm. Det ser riktigt giftigt ut. Ja, det är det. Så man ska helst inte slabba omkring och äta och sådär. Nej, i samband med detta. Men
Det här kan ge väldigt intressanta effekter i det svarta. Det kommer alltså inte att bli blankt, utan det blir helt matt. Ser det helt annorlunda ut än glaseringen? Ja, det ser helt annorlunda ut. Det blir en sorts extremt matt yta med många färger i en svart djup ton. Ah. Och det ska vi titta på när det har kommit lite längre än så här. Men de behöver torka lite. Så att om du kan ställa dem på ugnen för att torka dem. Det är ett bra ställe, då har man det nära till hand sen. Trevligt. Vi tänkte fortsätta att glasera och fixa och dona med massa föremål. För att nästa gång så ska vi sätta ugnen faktiskt. Vi ses då. Vår ugn är klar. Mycket svårare än så här var det faktiskt inte. Och det här kan man räkna med att det tar ungefär en dag, även fast man är en ovan nybörjare som jag. Nu ska vi använda den för första gången. Ja. Vad ska vi göra? Jo, vi tar undan ugnsdörren och så sätter vi ugnen. Ja. Ställ ner det här blocket så får lite bättre utrymme. Ja. Och så in med ljusstakarna. Och vad gäller här? Hur tätt kan de stå? De här kan stå mot varandra. Ja. Men det glaserade godset behöver lite avstånd. Räcker det? Ja, det går jättebra. Sådär. Så. Och så tar vi och provar den här. Tar ingenting på den och ser om det händer något. Ah, lite spännande. Mm. Och så är det bara att stänga igen. Dags för eldning. Ja, visst. Äntligen. Då har vi lite grann att tänka på innan vi sätter igång. Och det är viktigt att man tänder en liten brasa första gången man bränner ugnen. För vi behöver fukta ur allt det här sättmaterialet, stenen, tegelstenen och även de sakerna vi ska bränna. Gör man det för fort så kan man hamna i att det spricker. Så det vore ju dumt. Så nu ska vi sätta igång den här elden och det kommer att ta ett par timmar. Ja, här kan man ju se hur lågorna slår fram ur ugnen. Och det är inte riktigt bra. Utan vi behöver åtgärda det på något vis för att få effekten in i ugnen. Det är därför vi har detta, denna konstruktionen. Ja. Den har vi ställt här för att göra det lite tydligare. Vi tvingar syret att dra in genom vedpaketet istället för att bara ha öppet så här. Ja. Och det behöver vi bygga för nu. Okay. Så att vi får in lite mer effekt i ugnen. Och den här lilla stenen? Ja, det är som ett spjäll. Skulle det bli väldigt mycket glödbädd så kan man släppa in syre in under också. Aha. Och då bränner man ner glöden så slipper man hålla på att raka ut glöd. För det är ganska jobbigt och varmt. Ja, vi sätter upp den också. Ja. Det här är varmt. Riktigt varmt. Hur nära ska den vara? Så att det blir en sten emellan. Så där. Och så kan man göra ett pålägg igen. Och fylla ordentligt med ved. Ser du det? Så där. Då kan vi... Vad ska vi titta till nu innan vi kollar in ugnen? Vi behöver... Visa spånlådan, för den kommer ju ha stor betydelse. Vad har vi här nu då? Jo, mera tegel. Man kan välja något eldfast, en bunke eller en kopparkittel eller något gammalt gjutjärnsföremål. Men man kan bygga upp en liten låda. Vad ska vi göra i den här sen? Vi ska hälla i spån. Ja. Och sen så kommer vi att bära ut de glödande föremålen och lägga dem i här. För att ge den här effekten, reduktionseffekten som vi kommer att prata om lite senare. Bara hälla i spån alltså? Ja, och det är blandat kutterspån och lite finare spån. Om man fyller på ganska rejält så har man ett lager
med spån. Och sen har man lite kvar i en annan hink som man ska lägga över. Så vi bara fördelar ut det här. Okay. Och det här är ju väldigt brännbart material och kommer att ta bort syret när vi kyler föremålen. Och då får man speciella effekter. Efter reduktion kallas det. Ja. Ja visst. Dags att titta till godset nu. Ja, ja visst. Det är det. Oj, det är bra fart här. Men det är inte riktigt färdigt än. När det väl är färdigt och man ska ta ut prylarna. Ja. Händer, handskar, nej, inte. Inte bra. Vad använder vi? Jag ska visa dig. Aha. Stora tänger. Ja, rejäla handsmidda tänger. Ja. De finns ju inte i handen. Men nej, man kanske känner en svartsmed som kan göra åt en beställning eller så, va? Om man inte känner en smed. Ja, då finns det i fackhanden också. Rakutänger. Och den här lilla tången är smidig och bra att använda. Ja. Kommer vi att få se sen. Så nu väntar vi in att godset ska bli klart. Ja, glasyren behöver smälta ut. Oj, ja. Visst, ser redo ut? Ja. Ja, vad trevligt. Så får vi lyfta dörren här. Man ställer den bakom. Så oh, vad varmt. Ja. Och så behöver vi slänga ner den här så att man kommer åt det där. Här, Michelle, kommer den. Det är otroligt hett första ut. Första, ja. Nu lägger ner den här mitt i torrt sågspån. Som du ser tar det fart på en gång. Ja. Ska det brinna så här? Det, ja, det ska hålla på lite grann så att man inte täpper för på en gång. Man kan putta runt lite runt kanterna. Men glasyren behöver sluta sig. Ja. Och vi ska nu kyla de här utan syre. Och då måste vi ta bort det. Och det är ett bra sätt att täppa till med spån. Om man gör det ordentligt så blir det inte så mycket lågor. Det kan vara lite obehagligt och rykigt. Men det är inte giftigt. Men du ryker. Absolut. Mm. Ja. Jag ska hämta en sak till. Ja. Ljusstaken. Ska jag hålla koll på den här? Ja, håll koll på den. Annars så brinner spånet upp. Här kommer ljusstaken. Den är lite lång och lite svårare. Det är lätt att den går av när man lägger den. Ja. Jag kan försöka klara ut det. Och här ser du färgspelet. Kommer du ihåg vad vi hade på den? Ja, det var det här illgröna, giftiga färgen. Ja, du ser hur det håller på här och spökar. Ja. Det är, den behöver lite syre och också lite reduktion. Och kan man få en fin blandning av det så får man väldigt fina effekter. Men man behöver inte ha så bråttom. Ja, man ska inte döda den här som med muggen. Man kan till och med snurra lite på den. Och det blir ju som sagt, nu när det börjar brinna ordentligt så kan vi försöka täppa för här. Ja. Du har ju lite extra spån i hinken bredvid där. Ja. Kan lägga på. Så. Mm. Ska du hämta resten nu här? Ja, det gör jag. Och tills vi ses nästa gång. Det är alltså det här som kallas efterreduktion. Och nästa gång vi ses så ska vi alltså se resultatet av det här. Kommer det bli spännande. Ha! Då var det dags för det sista programmet och då hade vi tänkt att gå igenom det vi lärt oss i den här serien. Och då ska vi titta på våra föremål och med hjälp av lite tillbakablickar så ska vi försöka få er att förstå hela processen. För det är ganska mycket som händer under rakuresans gång. Ja, det har hänt en del. Just det. Vad börjar vi med? Vi började med drejning, formning av föremål. Ja, och sen? Sen så lät vi dem torka till och bli lädertorra och då kommer du ihåg vad vi gjorde? Vi angoberade. Ja, vi la på vit lerslamma. Angoberade. Ja. Och sen fick det torka en vecka. Och så skröjbränning. Skröjbränning. Vad är det för något? Jo, det är den första råbränningen som vi gjorde för att föremålen ska tåla den här lite hetsigare processen. Ja. Annars får man gå väldigt långsamt fram. Och det har man inte lust med. Nej. Sen så glaserade vi våra föremål. Ja, det gjorde vi.
Och som du kommer ihåg så hade vi lite olika färger på glasyrerna. Och den färgen, vad är det för något? Jo, det är metalloxider som man blandar med glasyren för att få de här olika effekterna som vi kommer att se senare. När det var klart, då fick vi invänta att ugnen skulle bli färdig. Mm. Och sen var det att sätta ugnen in med godset. Ja, och du har lärt dig mycket. Just det. När det var klart, då var det i en spånlåda. Ja, vi plockade ut de heta sakerna och la dem i spån. Och varför det? Det gjorde vi för att vi skulle få en kraftig reduktion. Vi skulle alltså kyla sakerna med underskott av syre för att få fram de här karaktäristiska färgerna. Och när man har gjort det, då ser de så här tråkiga ut. Totalt jättesotiga, och då får man ställa sig och putsa fram det man har här under. Och efter man har gjort det, då blir det så här snyggt. Jag kan ta ett exempel. Ska vi ta den här? Den är väldigt traditionell och karaktäristisk för det många anser är rak. Det är de här svarta krackeleringarna på det vita godset. Ja, det är väldigt signifikativt. Ja, man känner igen rak och många gånger så. Och att det är ett poröst lågbränt gods som är väldigt svart. Och det blir det för att man tar faktiskt bort syret i förbränningen. Så det är järnet här i leran som ger det svarta. Nej, någonting mycket mer färggrant, nästan groteskt. Ja. Det här är ju alla färger mellan himmel och jord. Mellan grönt och rött i alla fall. Och nästan plåt, alltså kopparplåt. Det är kopparoxiden. Kommer du ihåg att vi la metalloxider i glasyren? Ja. Vi hade glasyr med metall i. De förändras ju då också beroende på den här, att de får lite syre. Då blir det en mer blå färg på kopparen, blågrön. Mm. Och där det har blivit kraftig reduktion så har vi det här väldigt metalliska. Ja. Någon annan jättesnygg färg tycker jag. Den här blåa. Vad skulle du säga att det var för färg? Oj, det minns jag inte. Koboltblå. Aha. Säger man ju ofta om den här färgen. Det här är faktiskt koboltoxid. Så den ger den här kraftiga blå. Därför har den fått den andra. Den här gillar jag. Den gillar du, ja. Någonting totalt dess motsatt är ju detta. Totalt färglös, nästan. Det här var något, den här glaserade vinter. Mm. Man ser här hur den har fått olika djup av reduktion. Och då har den tagit metallen som fanns i leran då, som är järnoxid, den röda järnoxiden. Vanlig rost. Och nu har den fått tillbaka järnets ursprungliga färg. Ja, för det är lite färgskiftningar. Lite svårt att se kanske just, men där är det trots allt. Ja, det är det. Och många nöjer sig med det här. Det är vackert nog, utan glasyr eller någonting. Vi bara ställa in dem direkt efter skröjen. Det var om muggarna det. Sen så hade vi även ljusstakar. Ja. Vad gjorde du? Det var det här illgröna. Ja, det du tyckte så giftigt ut. Ja, det såg. Ja. Det är det också. Men det blev så här. Mm, det ger en mattare yta när man lyckas. Här har den blivit överbränd och blivit alldeles blank. Och dessutom har jag tappat huvudet. Ja, den har blivit lite trött. Så sånt händer. Men vi har också exempel på där det går bra. Och där kan man säga att man får färgeffekter i svärtan så att den blir lite mer levande svart än om man bara lägger den i reduktion. Men den är nästan lite oljig här. Ja. Det är alla de här regnbågens färger, fast lite grann dämpat. Ja. Inte riktigt så pråligt som våran vulgära. Just det. Nej. Den här som var lite sloken. Vad är det hände med den? Ja, den är överbränd. Vi var lite för duktiga första bränningen. Men det kan hända massa saker. Det är många som går sönder eller blir fel. 25% ungefär räknar man med går sönder eller blir fel. Vad kan mer hända? Det kan hända lite olika saker. Kan få glasyr fel. Glasyren hoppar av och sprätter iväg. Och för det här är ju grundmaterialet för det nästan. Det är den vanliga skröjbrända leran. Vad kan hända mer? Ja, spricker och går av och man tappar dem. Och det är lite varmt och sådär. Ja, man kan räkna med det. Ja, det kan man räkna med. Nu står vi här, det är högsommarvärme mer eller mindre. Mm. Kan man hålla på med det här året om? Jag tycker att man kan göra det. Det beror på hur man känner, men höst och vår är ju perfekt om man är rädd att bränna ner grannens hus eller gräsmattan eller så. Ja. Många tycker det är obehagligt att elda på sommaren och ibland är det eldningsförbud. Då. Ja. Så att det är bra att, vilken tid som helst på året. Även vintern? Jajamän. Vadå, då är det riktigt mysigt. När det är snö och så. Då har vi snö och så kan man elda. Så blir varmt runt ugnen och så går man ut och andas lite frisk luft. Och så sätter man igång igen. Det är riktigt behagligt. Vad härligt. Vad kan man räkna med? Hur lång tid tar det här att bygga en ugn? Det tar en dag, tycker jag. Inte mer? Nej, inte om man är ett par stycken och har planerat väl och skaffat allt material. Mm. Är det dyrt att bygga en sån här? Ja, det är dyrt. Det kostar runt 2-3 tusen.
Men man kan göra det billigare genom att använda använt material, begagnat material från bygg, så här tippar och sånt. Ja, visst. Men vill man bygga en helt så här, så kostar den då runt 3 000. Och om man jämför det med vad en elugn kostar, där man inte får några effekter alls, som ligger mellan 20 och 60 000, är det en relativt sett billig process. Och man har kul också. Mm. Nu har vi ju varit lite grundläggande när vi har gått igenom det här. Vi kan inte visa exakt varje del i processen. Vad gör man om man vill lära sig mer? Jag tycker man läser böcker. Det är ett väldigt bra sätt. När man nu har sett det föras i praktiken så har vi Jan Ciszewski och Leif Nilsson som har gjort en alldeles utmärkt beskrivning av historik, teknik och även tillvägagångssätt. Och det finns ugnsritningar och allting i den om man vill ha den. Jättebra bok. Ja. Du har läst den? Jag har läst den. Ja, ja. Det var faktiskt allting vi hade att bjuda på. Och det viktigaste till sist, raku, betyder nämligen njutning, ro, behag och lycka. Och det är det man ska känna när man håller på med det här. Så lycka till! Thank you.